Inte har anmält sig. Skrivit upp sig. Annars är vi 5 då på den röda sidan och 11 på den blå. Det här är första gången vi kör kanske ett mer riktigt, om jag får säga så då, Squad Night med Warbirds. Så att vi får se vad det blir. Tänk på det också, att det att vi måste, röd sida som sagt, ni ska, det är inte storskaligt jättekrig, så skjuter ni alla, utan om det hamnar där så får ni backa av lite grann. Nej, jag tänkte säga, vi är 4 på röd sida, för ni kan inte räkna med mig. Nej, nej. Men likväl så är det ju, vi försöker, man får känna av lite grann hur läget är. Det kanske funkar alldeles utmärkt också. Men för det tar en bit att flyga. Jag tänkte att vi kör ungefär till 10 och då bör man hinna med i alla fall en 3 vänder. Röd jakt, ni flyger rakt norrut för något område, och blå, ni har instruktioner, ni ska ta er dit. Jag tänkte att röd får sitta kvar här ändå. De har ju ändå sett våran briefing. Ser ni min skärm nu? Ja. Ja, vi ska då köra något som jag valt att kalla Operation Bursting Tiger. Och det här är Big Week Day 1. Vi får se om det kommer Day 2. Det beror på hur det går ikväll. Det här är ju veckan innan den förmodade invasionen. Men säg inte det till den röda sidan. Som vanligt då, så sköter vi oss. Streaming kommer att förekomma och Nosix-regler gäller. Situationen då. Den stora invasionen av Europas fastland närmar sig. De allierade flygstyrkor har fått i uppdrag att bekämpa tyska ställningar i hela norra Frankrike. Fokus ligger på att förstöra kritisk infrastruktur som kan förstöra störa invasionen. Såsom fientliga flygfält, järnvägar, hamnar, uppsamlingsplatser och så vidare. Övergripande uppgift. Morgonens uppdrag innebär ett anfall mot Cherbourghalvön och det tyska flygfältet vid Maupertus. Förvänta er svagt till måttligt motstånd då en attack mot Cherbourgs hamnområde kommer att utföras av en grupp från B-17 från US 8 Air Force samtidigt. Vilket bör ge sig tillfälle att anfalla det flygfältet relativt ostörda från tyskt jaktflyg. För er som inte vet är Cherbourghalvön den här delen. Och vi startar här öster om Portsmouth. Det är en nordvästlig vind, 2-5 knop ungefär, spridda moln på 14 000 fot, några enstaka moln uppe på 27 000 fot. Det är klockan är 4:15 på morgonen och det är soluppgång. Det är 20 grader varmt. Det är inte mörkt utan det är ljust. Vi har ett gäng flighter, Colt 1 och 6. Ni ska slå mot en radarstation som ligger vid den här lilla udden och slå mot Hangar flygfält vid Ompertus flygfält. Colt 2, P47, samma uppdrag. Dessa två. Enfield har också dessa två som uppdrag. Jag tror inte vi har någon uppskriven på Enfield. Dodge, ni ska eskortera och kolla luftrummet rent. Och Mosquito, ni ska slå mot landningsbanan här vid Maupertus flygfält, och om ni kommer tillbaka slå mot hamnanläggningen vid Sandvast. Det ligger ända ute vid vattnet här. Info till samtliga flighter. Vi startar här vid Tangmer flygfält. Man flyger ungefär 245 grader. Det är delta här. Siktar ön. Följer kusten. Här finns det en radarstation, uppsamling. Och sen är det rakt söderut för att nå mål. När vi anfaller Cherbourg så är det här en kraftigt befäst stad. Så förväntar det kraftigt AAA över stan, så håller öster om staden. Colt 1 och 2 och Enfield 3. Som jag sa, hur ni ska flyga. För att ta ditt uppgift först då, slår vi radarstationen längst ut på udden och sen slår mot flygfältet. Vissa är lokalisering av båda. Frågor, Colt 1, 2 eller Enfield? Bra. Dodge,
Ni flyger med dem och upprättar någon typ av kapp över yttersta delen av halvön mellan Saint-Levy och Saint-Vast här. Då bör vi ha en god kontroll över vårt operationsområde. Ni ska också eskortera Chevyflight. Men när ni eskorterar Chevyflight till deras första mål, då lägger ni sedan in kontrollzon här. Frågor, Dodge? Får vi flyga högre? Ni får flyga, ja, ni får flyga högre självklart. Det, höjderna är bara för lura röd sida. Så ni ska absolut flyga på 4000, ni får flyga högre. Yep. Chevy slår, samlar upp med Dodge, slår mot Mapertus, mål nummer 2, Saint-Vast. Hamnanläggningen här. Står fel här tyvärr, YY, men det här. Hamnanläggning. Frågor, Chevy? Nej, bra. Generellt då, weapons tight, vi identifierar vår motståndare innan vi skjuter. Motstånd på mark, flack 2 cm, flack 3,7, flack 8,8 och eventuella markfordon. I luften kan blå sida förvänta sig 109 och 190, både AKD och eventuellt JU88. Vi benämner oss som vanligt i multiplay-menyn med flightens namn med små bokstäver, flightnumret och position i flighten. Sedan namn. Det finns inga vapenbegränsningar idag. Det finns en startordning här för blå. Tiden är inte otroligt viktig. Ingenting är uppdraget, det är tidskritiskt, men det är mer ordning vi ska starta. Samtliga radios på blå sidor har sina radiokanaler förprogrammerade. Kanal 1 är gemensam för blå och kanal 2 är respektive flight package. Där då Dodge och Colt och Enfield delar, men Chevy har en egen. Uppdraget för er som inte har missat det, där kräver Normandy 2-kartan och World War 2 Asset Pack. Har ni inte dem så är det lite jobbigt just nu. Asset Pack hinner ni få hem, kartan hinner ni inte få hem, men då kan de laddas ner och provas gratis via denna länk nedanför. Är det någon fråga? På röd sida finns det 2 stycken BF-109 som är luftstartade efter ett ödmjuk begäran av en viss person. Tack. Varsågod. Annars kör vi. Kul och skoj, som sagt. Vi pratar ihop oss. Det här gick ju rätt fort. Vi säger att kvart blå sida och röd sida kan ju hoppa ner på varsin till början. Sen kan flight leads, alltså Gallo, Harry, Kane och Punjab samlas. De kan ligga kvar här och prata ihop sig. Eventuella planer och så vidare. Så kommer röd sedan upp kvart över om 6 minuter. Var samlas röd? Röd samlas i dem längst ner. Där listan. Vad heter de? De heter... Ni samlas i Jedi och Viper. Yep. Övrigt så hoppar vi ner och så låter vi flight leads komma upp. Vi kan gå ner i respektive flight, sen kan flight leads hoppa upp om blå flight leads hoppa upp om 2 minuter. Bra. Ja. Okej. Okay. Ja. Vi saknar en. Där kommer. Där kommer jag. Ja, ah, det kommer flera stycken. Ja, det kommer många. Många. Många, många. Ja, vad säger ni? Det är ju du som har gjort en plan, Gallo, så du kan ju försöka den. Ja. Ja, jag har mest bara gjort referens, typ. jag ska säga, jag ska bara ta fram den här. Alla samma så här, eller? Ja, vi kanske ska ta, om vi ska ha någon egen liten plan innan, som Röd inte behöver veta. Höjder och sånt kan vi ju ta gemensamt här, ni som är flight leads. Jag skrev bara 3000-4000. Okej. Okay. Ja.
Jag gjorde en liten ändring i bränsle och vapen. Så att vi kör upp till ungefär 16-17 tusen fot. När vi går ner mot Frankrike. Ska se vad mer. Ja, alltså det är inte så avancerad plan egentligen. Utan vi går ju på målen som så. De två första går ju på Barfalur och 3-4 går på Opetos flygfält. Ska Dodge 4, den gruppen, ska de gå först, de som bara har kappa eskortera Chevy, eller ska de följa Chevy tight? Ja, de planen som ska eskortera, när går de? Eller vilka är det? Det är Punjab bara. Det är de som startar. Det är bara jag som behöver skort egentligen. Men jag har ju... Alltså, den går att kurva med också, moskiten. Det är bara att den inte med bomberna på. Och den kurvan inte så bra, så jag flyger hellre hem. Mm. Ja, det är samma. Ja. Så fort jag ser fina så sticker jag hem. De bara visar sig, vi bara alla vände. Men nej, ja. Nej. Det var inte värt risken idag. Det kommer komma en ganska stor bombflotta till höger om oss också, strax bakom oss när vi flyger ut. Och de kommer också ha en eskort, men de kommer hålla sig över Cherbourg-området. Okej. Okay. Mm. Så ni vet då. Men ska vi säga så att Dodge kanske leder och Chevy flyger efter istället. Om vi inte behöver ta fyra stycken som eskorterar en, så får Dodge istället upprätta en kapp nu när vi faktiskt har riktiga motståndare och inte AI. Mm. Så att absolut. Dodge upprättar en kapp först och sen anfaller vi andra ett par minuter efteråt. Okej. Okay. Kanske det vettigaste. Bra. Alla här då har gemensam på kanal 1 och kanal 2 är interna för package eller flight. Kanal 1 den man börjar på eller? Ja, jag tror det. I P51 finns det ju en till höger om till höger skinka finns det en panel med 1, 2, 3, 4 off. Jag tror ettan är intryckt. Alla warbirds typ. Det är bara för att ställa kanaler. Mm. Yes. Ja. Har du lagt in alla frekvenser rätt då i dem allihopa? Ja, jag la in alla så alla i ligger i alla fall på. Så alla har samma. Alla har ju samma gemensam. Alla har 123 gemensam. Ja. Sen har vissa 124 och vissa 125 som andra kanal. Okay. Jag tänkte där hade det varit jättebra om alla fem kanalerna bara var samma. Alltså om du förstår vad jag menar. Mm. Alltså kanal 1 är 123. Kanal 2 är 124. Och så vidare. Så, ja. Så kan man bara säga vi går till kanal 1. Och så, ja. Och så flyttar man runt sig. Så. Jag tar med mig det till nästa. Ja, det kan vara på nästa. Jag vet inte hur riktigt funkar. Kanaler, så ja. Kan det vara bra om alla kan få. Alltså man kan kontakta alla. Ja, yes. Du kan ju dock kontakta alla på ettan. Ja, fast man har ju bara en rad. Jo, men någon kan ju flytta där. Det går ju också att sitta i Discord för flighten i och med att vi inte har full koll på de här kärnorna, kanske. Nej, absolut. Det är bara... Ja, men vi gör så här. Framtida är jättebra. Vi kollar hur det funkar. Men jag tycker det låter som en bra idé, generellt. Mm. Vi kan hoppa upp de som är flight leads till order, om det ska vara någonting. Eller vill du säga någonting? Ja. Vad kan vara lämplig höjd för kappen? 10 000 fot eller? Ja, där någonstans. Alltså kommer, generellt. Det kommer mycket låganfall. Så. Ja, precis. Kanske ännu lägre till och med. Mm. 6 000. Mm. Ja, jag skulle där någonstans. De vet ju att vi måste in lågt och anfalla. Så att... Kan vi lägga en på 5 och en på 10? Mm. Rotevis. Mm. Ja, men där tror jag ni löser ut bra. Men vi... Klockan är kvart is nu, eller kvart över, så nu får ledarna gå upp. Så kommer vi igång hyfsat fort. Okej, tjingeling. Tjingeling. Hallå, hallå. Behöver jag säga något? Jag tänkte bara ha med röda om det är några frågor också. Ja. Jag ska lite prata med oss. Ja. Oh. Mm-hmm.
Men du kör 68% bränsle plus extra tank. Ja. Skulle det funka till kappen också eller är det någon minimi? Det funkar för alla, ja. Det, jag tror det är våra bäst eftersom du har bättre kontroll då på ja. Bränslet. Vi tänkte först köra med intern tank, alltså tanken där bak. Så att vi skulle bränna upp den först. Men det blev så varierande. Alltså i och med att vi hade... Alltså vi var två stycken som gjorde olika tester. Det blev olika farter. Det blev olika alltså tyngd beväpning. Så att vi fick inte riktigt rätt på det på så vis. Ja. Så vi kör bara ner och sen slänger vi tankarna och håller på med det vi ska göra. Väljer man bomber då och som fäller? Det finns två röda spakar man kan dra ut som släpps under gasglaset. Ja, men du släpper höger och vänster, så var beredd på att den kommer att gunga till. Ja, precis. Är det inga frågor så hoppar vi ner och så ber jag Ticker starta uppdraget. Och vi behöver inte stressa igång nu, utan det blir lite taxning också. Men alla är hotstartade, så ni vet. Ja. Ja. Trevligt. Boring. Ja, du får stänga av den och slå på den, det är okej. Bara för att jag precis har lärt mig hur man kör. Yes. Lycka till! Hårt tränat hela dagen. Ja. Lycka till, boys! Det var det du lade tiden på. Ja. Hallå igen. Hallå. Hej, hej. Hej. Ja, då är det bara att hoppa in. Hoppa in och så SRS Nosigs officiella. Ja. Ja. Winst, du såg också ändringen på bränslet. Jag tänkte att det ger oss bättre kontroll. Du kan starta uppdraget. Ja, det skulle jag 86 så. Är det den som heter Warbirds Godnight.miss? Nej. Nej. Det är Operation Bursting Tiger. Mm, då ligger den inte där den ska ligga. Då kanske jag kastar in fel. Jag provar den till. Nej, Winst 68. Ja, 68. Och så extra tanken. Ja. Ja, kolla Martin. Spänningen stiger. Det var jag som hade fuckat upp. Alltså. Det brukar vara så. Ja, det ska inte vara så. Kommer den här. Nu är den uppladdad. Jaså. Mm-hmm. Vad var det 68 och extra tankar? Det gällde inte P51 där nere. Jo, P51. Ja, precis. Vi kör på det då, George också. Vad berätta för mig? Ska vi ha hur mycket soppa det var i main tank eller? 68% bränsle enligt vapenmenyn och sen extra tankar. Extra tankar också? Ja. Okej. Okay. Så flyger vi över och använder dem på vägen dit och så fäller vi dem. Okej. Okay. Vad heter slaven? Den är på gång nu. Nu är den på. Det är inga serverlistan istället. Nej. Den går det verkligen åt så mycket soppa för att flyga över, men det är det kanske. Ja. Ja. När vi stiger upp mot vår höjd så kommer vi att bränna rätt mycket soppa. Ja. Det är bara dumt på vinktankarna. Ja, okej. Okay. Ja. Jag gör som du aldrig säger. Testat extra tankar i P47, men det går nog åt skogen. Vi får testa. När vi ska samlas över ön där, så är det då vi ska stiga till 17 000, Gallo. Vi kan ju stiga... Det är lika bra att stiga på vägen dit. Ja, på hela vägen alltså. Det är en stigande cirkel hela vägen. Det är nog bäst
jag kommer inte riktigt ihåg hur mycket moln det kommer att vara, men är det mycket moln så håller vi oss under molnen tills vi kommer till ön. Det är 27 000 fot, 9 000 meter. Okej, okay, ja. Det låter bra. Då ska vi se här. Okej. Okay. Varför funkar inte parking brake? Det är en bug. Det är det. Det måste hålla in bromsen och sen dra in. Jo, tack. Jag vet hur man ska operera den, men... Förlåt då. Ja, motorn är igång, tack. Den vill inte engagera. Nej, det är en bugg. Men behöver vi ladda någonting mer än, eller behöver vi ladda guns och sånt också, eller? Nej. Nej, det finns redan. Ja, ja. Guns finns, men eventuellt vapen måste vi hänga på. Vad är det för vapen vi ska med då? Oj. På vilken flight är det? Okej. Vad händer? Inga keypoints? Okej. Nej, men då har du råkat ut för samma som mig, att de försvinner. Men är det inte för att det är P51D30? Den har inte samma keybinds som vanliga P51, så då måste man läsa in dem från vanliga profilen. Alltså, jag tror det. Fel. Ja, då. Fast det, precis, det är det egentligen, men ja, jag läste en tråd om det där. Det finns två profiler och den sparar på en men läser slumpmässigt den andra. Ja, precis. Något sånt. Så att man måste alltså spara på en och sen kopiera manuellt över till den andra med filhanteraren. Så då funkar det. Det var underbart. Det är som en sak för folk inte flyger Warbirds. Första och sista gången. Ni som frågar efter loadout till Mustangen. Det är i ett förval ungefär i mitten som heter HVAR gånger 6. Ja. Och så fuel 75 gånger 2. Den tar jag. Okej. Okay. Ja. Och vad betyder det att jag har med mig lite, vad är detta? Raketer. Och extra tankar. Ah, så 68 är grundtank och sen extra tankar på det. Ja. Ja. Ja, då, vi ska inte dra upp den till 100, vi kör 68. Hur? 68, så undviker vi alltså centertanken där bak. Ja. Bränner man extra tankarna först då? Ja, alltså ja. De sitter i alltså själva, alltså det går efter själva vinktankarna kan man säga. Alltså det bara inte ena någonting annat. Utan det är det går samma kran. Det går bara så. Ja. Du måste ju välja drop tank. Nej. Väljer du drop tank så slutar inget bränsle alls. Utan det går via de andra tankarna. Ni ser själva mätaren i alltså bränslemätaren, där som också är tempen. Om ni trycker på fuel selector. Skjuta alla raket på en gång eller enkel? Det väljer man. Vi har två mål. Så jag vet inte hur många det krävs på radarn. Jag får stå på enkel så får man trycka för det gången bara. Ja. Precis. Var det Gallo som pratade där eller var det Vinst? Det var Vinst. Ja, det var Vinst. Vad sa du nu? Får släppa raketerna upp med rocket-knappen och så. Så kan du sätta den i singel eller i... Skjuta iväg alla. Eller ja, vart antal. Var har vi singeln någonstans? Under raketvalgen. Där ja. Singel, där ja. Okej. Perfekt. Och så är det gunslor på gunsight bredvid till höger, vänster om den, uppåt. Gunsight, yes, den vill vi ha. Och, sen och då, då har du på vänster sida under så har du sight mode. Då borde gyro och fixed rekommenderar jag. Okej, fix och gyro, ja. Men slå av gyromotorn vid start, annars kan den paja, tror jag. Okej, slänger vi av den nu då? Eller menar du, den är ju startarkärran, eller du menar... När du startar. Ja, okej. Okay. Slå på den först och kommer upp i luften. Ja. Tappar en hel del keybinds som jag ändå sparar sist.
Så kan vi sätta kursen också. Okej. Okay. Vad var det? 2, 4, 6. 2, 4, 6. Jag är ledsen att jag inte var med där i början. Nej, men 2, 4, 5 var det. Ursäkta. 2, 4, 5. Ja, okej. Okej. Jag har då 4, 5 och det är mitt mellan det. Ja, oh, det kommer en massa gubbar springa och så. Gör det? Ja. Vadå? Vad ser ni där någonstans? Vi står inte på samma plats. Ja, här kommer det är Bratt, va? Med Mosquito, va? Ja, det är två, Mosquito. Det är två som sitter i hangarerna och två som står utanför av P-51. Nu kommer gubbarna springande. Men jag hänger på Colt då, eftersom jag är ensam, tyckte. Ja, jag håller fortfarande på tankar. Jag kan, kör ni iväg så kommer jag med på sorti 2 sen. Det blir bra. Jag tror det blir bana 2-4. Så vi taxar till. Radion funkar inte. Jag fick prata lite där. Radiocheck, Gallo. Det hördes bra. Jag hade ju för mig att höra det också. Blockt. Men hur ska vi dela upp det här? För nu ligger vi ju och pratar i Discord allihop samtidigt som vi kör radio. Ja, men vi kanske Dodge ska... och Dodge. Jag kanske ska sätta oss i grupperna. Ja. Och så pratar vi på kanal 1 när vi vill prata med varandra. Det är enklast så. Ja. Ja. Ja, den är inkopplad redan på alla. Alla ligger på 124. Var står ni? Står ni andra i hangarerna eller var fan står ni? Ja. Jag tror det. Så om de som inte är till och Colt då hoppar upp. Ja, Harry kuvert kan ju vara kvar då. Ja. Är den 50 Colten? Bratt får vara vart han vill. Ja, vi är ju Colt egentligen. Det är ju två Colt. Ett och två. Ja. Vi ska ju, jag ska hänga på er så jag stannar här. Ja, men du har ju inte... Jag kommer muta mig här nu. Och så pratar jag på 124 istället. Jag tänkte också muta mig. Jag kommer lyssna här om det är någonting. Vad har ni för kanal 2 och 3? Jag har ingen knapp för den, men 124.8 har jag på 2. Ja, där har jag också. Den har inte heller en knapp. Jag har också 124.8 på kanal 2. Jag har fyra kanaler knappade just nu. 251 har jag ingen på. Men jag kan inte jag svara på 124.8. Jag tänker bara, hur har du tänkt där, Gunnar, med kommunikation? Nej, jag har fört in att man skulle ligga på kanal 2 inom flighten, men det jag förde in 123 för Colt, men det verkar inte vara det, så jag vet inte vad som hänt riktigt. Nej. Vi gör så här att vi ligger på 124 och så pratar man internt här och så externt på vanliga. Så får det bli. Mm. Okej. Okay. Det är väl så att i framtiden då får man bara helt enkelt köra. Det är bara fyra radiokanaler som finns. Alltså jag har kanal B har jag 120, förlåt, det är AB menar jag. ABC är inte 1 och 2 utan kanal B är ju 123 för Colt. Jo, men då ändrar man ju den primära så att det är lite... Jo, jag vet, ja. I know. Yes. Det är väl att radio 2 är väl ifrån SRS-overlayen på något sätt. I ja, den här. Ja, men vi kör internt här och så kör vi externt på SRS kanal 1. På 124. Yes. Så vi mutar oss här. Men du sa just att vi skulle ta internt här. Nej, förlåt. Jag är bara full. Vi kan försöka prata som om att det vore radio här. Så kan man se. Colt 1-4 klar för start. Så bara. 1-3 klar. Justera bränslet här. Ja, jag står bredvid banan och väntar. Med Mosquiton. Eller jag står precis utanför banan. Så det är bara att rulla in och köra. Men jag har ju fått 100% bränsle fast jag satt. Ja, jag med. Ja, men är det extra tankar? Ja, det stämmer. Det blir 100%. Ni kan kolla i mätaren där bak på er
vänster axel. Det ska stå empty. Ja, den står i noll. Ja. Det ska stå, den ska vara empty då. Så bra piloterna kunde flygplanen på den tiden. Det var liksom bara så här, du ska flyga det planet. Jaha, okej. Ja. Det är min gissning. Ah, där vänster axel. Där fick jag. Ja. Där har vi tittat för. Två. Tre. Fyra. Fem. Oj, var det så många? Vi har en stor rund P47. Då tar vi och taxar två. Till vänster. Tre. Till bana två och fyra. Fyra. Yes, och moskitorna hittar ni ända på bana två och fyra, så att då vet ni när jag kommer rätt. Ja. Klockan kvart ett. Då taxar till bana två och fyra. Ja. Var står vi då? Är det 1 och 2 som kommer från hangarerna? 1 och 2 kommer från hangarer. 1 står längst till höger. Det joggar massor med folk här på gräset. Mm. Är det bara att köra rakt fram? De får akta sig. Jag ser ingenting. Är du framför mig nu eller? Jag börjar taxa. Det var förmodligen exakt så här de pratade. Gruppen Dodge Saxa till bana 24. Jag ser inte det här gallo. Man älskar ju sådana. Det är lugnt. Det är bara att köra, det är bara att köra till så. På zigzagga och titta. Nu stänger någon annan Mustang ut där också. Den andra gruppen. Jag tar och fuskar och kollar externt. Det är ju fantastiskt. När jag öppnade mina bomb doors, alltså det är ju liksom, står man på tomgång så då tar det en jävla tid för dörren att öppna. Så gasar man lite så ser man den bara, hupp, bortan. Hej, jag kommer in och stör här nu, men Grumpy, vi har två av oss inte kan sätta på ammo, eller inte ha någon ammunition. Okej. Okay. Det låter var. Det låter ju som alls utmärkt. Ja, möjligheten finns inte för att, för, liksom, ja, möjligheten finns inte att lägga till ammo. Eller att, vilket plan? En för 109 och en för 190. Om 109 startar luften och en ammo då? Nej. Inte heller? Nej. Men det verkar inte vara för alla flyg. För jag vet att bara 190 Doran har problemet. Medan andra har det. Det är konstigt. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt det. I så fall måste vi stanna i så fall då, såklart. Ja, jo, det är just. Ja, men vi får göra det, tyvärr. Okej. Ja. Alla är ju tjuvstartade så får vi gå in snabbt, kolla och kan göra någonting. Yes. Fimpar du söver, Martin? Okej. Ja. Ja, men ja, tack. Ja, det är ingen fara. Du kan få det säkert. Ja. Fick jag öva på takten. Det tror jag ska göra när vi startar nästa. Ja. Vi kommer låta som proffs då. Ja. Jag fick det, Kyle. Är jag inte i kanalen? Jo. Nej, det är jag inte. Jag tänkte... Är det någon som har... Va? Som skulle säga till de andra? Var det så? Ja, de kanske inte visste. Fan oss. Jag har inte dumpat servern än, men... Ja. Jag klev ur. Jag startade framför någon av dem som taxade ut bredvid mig. Jag bara, dra åt helvete! Eller jag kände så i alla fall. 3, 2, 1. Men detta var rätt bra träning i alla fall. Nu vet jag vad man ska göra. No.
Är det ju helt omöjligt att taxa på den smala vägen utan att kolla exakt. Vann lite tid på nedladdningen, det var ju bra. Ja. Var du sitter och tankar hem? Är det kvar? Nej, jag har fått ner allting. Jag var precis inne på servern när du stängde det igen. Så det är lugnt. Nu ska jag bara göra lite bindings här så att det ser hyfsat ut. Och sen så... Perfekt, nu får du lite extra tid. Sen kör vi. Det blir skitbra. Ja. Man kan öppna huven och fjöla ut huvudet också när man taxar. Det blåser lite gött på en. Ja, precis. Det var en sak som jag glömde säga som jag märkte. Rodor och trim. Det är bra att jag sätter den på 6% till höger. Mm. Jag såg att den var på 0. Det kommer dra rejält åt höger när vi startar. Mm. Ja, man får trampa emot lite ändå, men... Då ständigt kompenserar man för att den alltid vill dra åt vänster. Ja, precis. Man kan väl sätta lite skevrodertrim på den också. Det låter farligt. Ja. Fast du behöver inte det om du har rodertrim så slipper du skevrodertrim. Ja. Eftersom att rodrets sekundära verk så vidare. Nej, men om du trycker på höger pedal så går ju vänstervingen fortare och då. Och det är också samma princip senare innan i bankar, vänster och höger. Då tar ni lite roder. Så det blir det enklare. Inte motroder. Nej, med roder. Då vill han ju tippa vingen. Ja, det är det jag menar, om man ska banka. Ja, ja, om du vill banka fort, ja. Men när du ligger i bankningen sen. Men om du ska stänga överhuvudtaget så vill du banka vingen. Ja. Alltså slår man lite roder och lite sväng. Ja. Så får man en fin sväng. Annars får man kämpa med spaken. Jag tycker Mustangen är ganska snäll ändå jämfört med de andra Warbirdsen. De bara hoppar upp. Alltså man bara känner att man flyger aldrig, aldrig rakt. Någonsin. Ja. Eller flyger det är oroväckande. Spitfire ändå. Den är jävligt vingig. Jag har bara kört den och 109. Jag tyckte 109 var så extremt jobbig. Ticken är fint som heter Sträck 1 startade den. Mm. Var det något fel? Ja, ettan i varje flight hade ingen vapen, jag vet inte varför. Okay. Och även om jag bytte plan så var låg det kvar, så jag fick göra nya flighter för dem hela vägen. Jag går ner och ser till röd. Finns ju ingen fil på servern. Mm. Var inte igång än. Det finns ingen fil som heter men etta. Det finns jag ser bara den gamla Operation Bursting Tiger. Martin. Vadå jag? Har du uppdaterat den? Ja. Jag ser att den ligger. Jaha. I arkivet Mission Squad Night. Bursting Tiger Strike 1. Miss. Abort min gamla trumme.
Ja, det är bara den gamla som listas här. Nu tar jag bort den gamla. Det är bara nya som ligger där. Ja, det är den gamla som syns i... Ska jag döpa om det till något helt annat? Serverlistan. Säkert något som är cashat eller något. Vänta. Vi som var så tidiga idag allihop. Sa att vi skulle köra tre svängar, Gunnar? Jag vet vi hur många vi hinner. Vad hände, Harry? Jag slog i knäskålen i min aluminiumrigg. Aj, aj, aj. Ah, fick nog CP-ryck. Ursäkta uttrycket. Nervkläm. Nu lade jag upp en som bara heter Tiger 1 och se om den dyker upp. Ja. Men så där kände säkert de riktiga P47-piloterna också. Jag tänkte säga det. Vad behöver man binda nu förutom weapon release och gun trigger? Är det något mer som är vettigt allt. Att binda? Allt. Allt? Flaps? Ja, det kan allt. Vara bra i för sig. Allt F4. Allt F4, ja, men den har jag koll på. Trim, för din egen liksom sanity. Trim. Ja, alla håll och kanter. Det kan man bli en himla massa trimmande när man ska neråt. Ja, ah, okej. Okay. Det kan man inte göra i cockpiten på något lätt sätt, eller? Nu ska den vara igång. Fint. Jo, det kan ju trimma i cockpiten, men det blir rätt jobbigt. Ja, men då fixar det. Nu ligger han där. Man down. Redan. Eject. Here we go again. Jag glömde byta namn. Varför är det ingen som säger något? Jag menar det som står i briefingen varje dag, varje gång. Du glömde att byta namn. Det är roligt. Vilket skin tar ni? Det originalet. Det stod ju 1, 2, 3, 4 på dem. Okej. Okay. Jag hoppar ner till röd bara se om det funkar för dem så det inte är något knas. 24. Japp. Rearming complete. Det funkar för dem. Så vi är redo att köra. Okej, då tar jag anmälan strax. Blitten är tillbaka nu. Nu är det två juggar med. Det är trevligt. Juggarna. Juggemaffian. Oh ja. Har ni kommit igång nu? No handhold. Nej. Kuppen, kvalitet, anmälan. Håll handen där. 2. 3. 4. Kuppen, kvalitet, 1. Tack så till bara 2 och 4. Hålla kort. Jag hörde ju dubbelt. Jag hörde också dubbelt, Karl. Kuppen, dodge, anmälan. Ja, jag har... vad heter det? Stereo. Jag tog bort push to talk i Discord. Så blev det dubbelt på. Lägg in push to mute. Hinner du det? Jag
Gör det med en taxar. Exakt. Nej. Vi kan inte fälla in ställen. Hur lyckas jag med det? Kolla den där. Ta en screenshot. Sicka noob. Ni får göra det snabbt, för jag tar nu nyligen. Är det han som ska leda oss? Det är han som är i planen. Har vi den grejen på? Nu ska jag vara snälla mot mig. Jag tror att vi alla bara går. Sätts. Okej. Då tar vi fika på oss. Ja. Yeah. Är det något positivt? Koll på skillnaden mellan general purpose och MC. GP-bomber och MC-bomber. Nej. Nej. Då tar vi GP. Harry, har du redan börjat taxa här? Nej. Jag väntar på Colt 1-flighten. Bossen. Men de har lite handhåll. Nej, men jag såg det inte. Kör vi 5 meter ready check på kanalen. Jag såg det inte på kartan, vad var det? Jag står till höger om dig. Kör vi flight 35 kanalen. Okej, då testar vi igen. Bratt, vill du bara höra? MC. Det står för medium capacity. The medium capacity bombs essentially had thinner cases and more explosive filler than the general purpose ones. Made a bigger boom at the expense of less shrapnel. Less shrapnel. Jag tror du ska jobba. Du behöver mycket splitter. Okej. Okay. Så mer smäll med mindre splitter. Men jag som en Kina puff. GP är... Okej. Okay. Ja. Colt flight 2 checkar in. 2. Din dator är rolig, Tobias. Nej, jag vet. Låter den fortfarande? Det lät som du satt i ett flygplan, typ. Alltså, jag har ändå ställt ner så att den inte ska gå upp i full varv. Jag jobbar med den här flygplanen. Jag vet inte om det är bara jag som är dålig. Det brukar vara det, men... när man släpper... när man har valt bomber, då släpper den båda stationerna på en gång. Jag verkar ju tom här. Ska jag hänga på någonting kanske? Kan ju vara en bra idé. Det kan vara en bra idé. Jag tog raketer och extra tank. Du får ta vad du vill. Det låter bra. Vet du hur man taxar med den här? Ingen aning. Det märker vi alldeles snart. Om du inte vill märka det på ett dåligt sätt så... se till att låsa upp noshjulet. Eller vad heter det? Tailwheel. Det har du till höger nere i golvbrunnen. Och sen svänger du genom att bromsa med vänster och höger hjul. Du behöver inte använda roder ens. Vill ni ha till? Okej. Jag bara trycker spaken framåt så låser noshjulet eller bakhjulet upp sig. Ta inte in hjulen. Har de andra redan stått? Nej, där är de där. Bra idé att ha sina axis åt rätt håll också, så att det inte blir full gas när man vill ha tomgas. Vi var näst sist. Det var det, ja. Shelby Dodge Colt. Okej.
Ser att jag stannar här, du. Repetera. Ser att jag stannar här framme? Ja, typ. Nu vet jag att du gör det. Du vill inte ha en jugg i röven, alltså. Nej, jugg nummer två. Hur går det för dig? Hör ni, jag vill inte klippa mitt filmande här. Det är vi som skapar content, du ska tacka oss. Väntar jag på Dodgelight då? Det är de man alltid får vänta på. Jugg 1, Jugg 2 kom. Jugg 2, är du där? Så kvar på plattan. Ja. Ett plan i Dodge spanade just in, jag tror de har haft problem. Jaha. Ja. Vad tycker du? De drog väl in hjulen. Ja. Jag hörde mig på SRS. Vad tycker ni? Ska vi starta en och en eller par? Ja. Par alltså då? Okej. Okay. U-grupp tycker jag känns spännande. Ja. Det går ju fort att ta en ny kärra här. Just det, skräpa inte ner banan så att vi liksom som startar sist får massa bråte i vägen. Tack. Ja, startar jag sist. Stänga canopy. Det liksom börjar snurra åt andra hållet. Det var en bra idé också. Jag har gruppen Dodge-anmälan. 2. 3. 4. Harry, ät inte upp mig. Det är lugnt, jag ser. Dodge-taxa håller kortbana 24. Hon är säker, gamla Betten. Du och ditt skjutglada gamla finger. Det är Robin Hood jag vill ha. Mot kärva skogen. Hur går det för jugget? Men snälla dumma canopy. Då. Det är en jugge komma där borta. Saknar vi inte en P47? Jo, oh, den är på jag taxar långsamt här. Ingen, du kan, stress. Ja, bra. Det går att taxa över gräsmattan så du behöver inte, du kan gena. Va? Ja. Det var lite jag inte på. Det låter som någon klart upplagt för luren i det. Det är helt sant. Det är en av fördelarna med Warbirds. Man kan åka lite överallt. Var står ni då? Ni står där borta. Följ vägen. Det är rätt nice när man... Det var också det som man hittade rätt. Istället för taxibana start så tar man bara gräs start. Just det. Det är ingen som kan banna för det. Precis. Kör vi Dodge? Vill du starta först eller ska vi? Ni kan starta först. Hej, världens Dodge bästa. Kallar oss Chevy. Han frågade rätt. Moskito. Han frågade Chevy. Ja, just det. Du står ju där också. Jag står på banan, eller bredvid, bakom banan. Röda sina kommer slut på bränsle nu. Kommer fram. Det här är guld. Så vi gör. De måste gå ner och tanka lagom. Ja, precis. De bara, okej, så på torsk. När ni flyger tillbaka, om ni lyckas ta tillbaka. Om ni flyger in och ska hitta hit så är det liksom bara följa deltat. Liksom, om tänk på det när ni flyger ut. Och så har ni ett gäng, vad heter det, fabriker på höger sida här nu. Så hittar ni dem när ni kommer tillbaka. Då hittar ni flygfältet. Man ser sig själv på kartan i alla fall. Ja. Men pang med det är det vi ska till och det är in och... Jag gillar att du skrattade när du sa om ni kommer tillbaka. Ja. Tack för den.
Det är som jag kommer taxa in emot. Jag ser ingenting. Nej, framför 100 meter till. Ingen far. Du kan låsa ditt tailwheel nu. 60 nu. Låder. Så det är typ... Tänk om den här startar fyrgruppen. Vad är det så? Ja, den här vill jag se. Jag med. Ja, nej. Hur har spisen till bana? Är det någon som filmar? Jajamän. Vad är det som kommer där upp då? Ja, Gallo filmar. Jag har gruppen Dodge startar. Oj. Okej, ändå är dagen. Den var rak och fin. Så take off sist på. Nej, där. Första hålet i banan. Tur att vi inte behöver bana. Ja, han tar vänster om banan. Ja, han har lyckt. Oj. Ja, oh, här är det. Kanske inte van att flyga så tung. Okej, han lever. Nästa. Tobias, instruktioner. Ja. Take off roll. Du kommer få ge höger roder och höger aileron. Så var beredd på det. Och sen till alla Warbirds gasar inte fullt. Nej, precis. Halv gas räcker. Och mjukt upp med den. Jävlar vad stor juggen är. Du, kom då. Lär ju vilja ha lite flaps också. Är de två i luften nu? Ja, ja. Mm. Tredje på gång. Det är McCannan. Och sen fjärde är Merman. McCannan är i luften. Han flög väldigt, väldigt rakt. Det är jävligt snygg. Hur många steg flaff tror ni man behöver här på Mustangen? Räcker det med? Två tror jag. Jag läste att normalläget så startar man utan klaff på den. Alltså ja. Om den är... Ja. Precis. Om man har tillräckligt med bana. Kör vi ett. Sticker du nu upp bättre? Ja. Vi ses. Nangiala. Typ så. Nu kör vi för att starta bana 24. Jag har trimmat in lite högre. Får vi se om det händer något? Ja. Både aileron och robot. Hoppas att det trimmar. Jag kan ställa upp. Går du direkt nu, Gallo, eller? Jajamän. Ja. Ska vi samla ihop också i luften? Samla ihop oss över ön där borta. Ja. Varför använder jag lite vid sidan om banan? Men jag gillar inte när du ser ön, för ön är jättestor. Ja, vi är ovanför radio. Radarn. Okej. Hopp. Tung. Jag ser att den här autostartat så hade den lite högre trim från början. Nej då, kanske jag har överdrivet trimmat höger, vi får se. Men du kom, är inte ställer upp backen bara. Jag flyger ju moskito. Ja, just det. Se den där framme, ja, ganska tydligt. Ja, man ser vita klippor. Ja, klippor. Jag kan inte bestämma om jag ska ta på svenska eller engelska. Cold 1-4 har lämnat banan.
jävla mycket fartyg låg i vattnet här. Förberedelse för invasionen. Jag har inte kraschat än, vad är det som händer? Vi linsade precis. Jag tror det. Ska se här. Jag tar och drar av lite grann. Upp igen. Människor. Ja, det är rätt kämpigt att stiga. Ja. Ja. Vilken hastighet håller du där framme, Gallo? 175 ungefär. Ja, precis eller... som du har briefat. Ja. Om Gallo säger att han ska flyga 175 så flyger han 175. Tydligt det. Samling över de vita klipporna, udden som pekar längst till väst, söderut. Visuell samling. Där har en stor jävla nos i framför nyllet. Ungefär samma här. Men det blir nog bra. Jag ser tre stycken på höger. Ja. Och så åker åt andra hållet. Fyra stycken. Ja. Då vill inte. Nej. Harry, flyger du nedanför tre stycken? Jag är bakom tre stycken. Ja, rakt till klockan 9. Jag kommer försöka slotta in här som nummer 4. Ja, jag ligger bakom alla. Du är bakom mig också, jag startade efter dig. Ja. Fan, jag är blind då. Död. Nej då. Vad ska jag? Vad vill du ha för formation på koltet? Flank med oss. Överleva. Precis. Nu lägger vi en lång flank vänster förutom ett flygplan. Vad siktade vi på för höjd? Var det 15 000? 16 till 17 000 när vi får igång Supersagen. Och den slår igång på auto, va? Ja. Kom upp på vänster sida du också, Gunnar. Ja, jag försöker komma ikapp, men jag kör här i 200. Ja. Jag är på väg. Det är inte som en mirage där man kan bara gasa på och bromsa. En dum fråga. Är det en bra idé att knäppa ihop propeller pitch med... Nej, det är inte. Nej. Med vadå? Med manifold? Nej, det är väldigt dumt. På Mustang är det inte, men på P47 vet jag inte riktigt. Ja, det är samma på P47. Det är samma logik. Är det bra då? RPM sätter det för att sälja en set RPM, så den där kan du bara dra ner lite till. Alltså det är knappt så att du behöver en slider för det egentligen. Du bara drar ner till på 7. Och sen så styr du ju... Ja. 2,5 tror jag då. Men ja. Ja, men det är grönt där alltså. Det är lite över grönt. 1,4 är med grupp Colt 1. Du har ju Red Knight någonstans med P1000. Ja, precis. Nej, 2,7 har Red Line. Ja, okej, då är det lite lägre på den där då. Jag tar och byter tank till det högra nu. Hur gör man det? Där nere vid spaken. Där är ju en spak för bränslet. Och sen så sidan om den. Mm. Sätter okay. Den på min... höger. Vad händer? Vad händer? Varje min... tredje minut ska man ändra. Vad händer? Så att man balanserar planet. Så den pekar åt höger istället nu? Ja. Okay. Min maskin bestämde stråken. Va?
Jag får höra, vad hände med tvåan? Min maskin bestämde sig för att åka ner i marken. Oj. Inte fan. Du har förmodligen en axis på... Flaps upp. På något annat. Vad sa du? Kolla din axis. Flaps upp. Ja. Säkert en dum konflikt. Ja. Vi har mig på höger flanken. Det blir bra det. Är alla samlade? Ja, jag ser fyra där och så en där. Fem stycken. Bowtie. Kan du vägen ner? Ja. Ja, det löser. Flyg till ön och sen flyger du söder. Ja. Ja, jag såg den där klippen här, så nu är det bara ta söder. Ja, sen är det bara flyga rätt över vattnet och hoppas på att du hittar land. Missar du till höger, då är det jättelångt till land. Alltså för att flyga för långt västerut. Ja, ja. Mm. Ja, om man kollar på kartan så ser man det, den halvön udden vi ska träffa. Om man missar den till höger härifrån sett, då är det långt till land. Ja, ja. Men, det är ganska bra syn så du kommer se den. Ja. Jag har bra sikt med det. Det tror jag också. Speciellt från den höjden. Så, jag lägger mig vänster sväng här då. Det är gott. Ni får ursäkta att jag svajar mycket här. Jag pillar lite med grejer. Jag tror vi alla svajar rätt mycket. Tittar man på era flight och ser man galler upp och ner. Fan, jag switchar till external tank. Den är ju aktiverad som belly, men... Main fuel selector står på mig. Kontakt med... tre grupp under mig. Vi är fem. Snyggt det här är alltså. Det är så bra ut. Det var en jättesnygg tre grupp under mig. Ja, det var vi, men nu är vi fem. Ja, okej. Då tar vi oss sväng och 186. Ja. Har ni samlat upp? Har ni en samlat upp? Jag är uppsamlad. Ja, svänger jag också. Där har jag kontakt med. Nej. Kontakt med tre grupp. Dodge förmodligen. Ute över havet. Ja, det var den jag såg innan. Söder. Ja, söder. Ja. Vad har ni för höjd nu? 8000. Jag kör track i er, så jag har svårt att se andra plan. Kontakt fyrgrupp bakom tregruppen. Ja, det var det. Jag tyckte jag såg någonting där borta också. Men Dodge var väl fyra flygplan dem också, va? Vad sa vi? Skulle vi gå med i eskorten där eller? Så, jag är långt till vänster med nu. Ovanför. Jag är på 11000 fot. Kontakt med dig. Ja, någon som ser mig. Jag vinkar. Dags att börja sätta på syret nu. Ja. Just det. Mm. När man gör den här varianten, när man flyger till det börjar bli grått och sen slår man på syret. Mm. Var slår man på syret? Det ska vara automatiskt. Okej. Okay. Du ser den där blinken om den rör sig. Ja. Instrumentet längst ner till höger. Näst längst ner. Längst ner, näst till, längst till höger. Då går vi in i molnen här strax. Se till så att Girot eller... Ja. Man får nog cage, uncage. Uncage-grejen där. Horisonten.
Men vadå, ska man ligga plant visuellt och cage unfiction? Ja. Där är en P47. Hej. Hej. Jag drar. Jag försöker dra. Jag försöker inte sugas in i dig. Vilken hastighet håller du, Gallo? 160 cykel. Jag tar och drar på lite grann. Håll koll på temperaturen bara. Ja. Det ligger på grund. Engelsmän har inte skrivit ut något grönt. De har bara tänkt så här, ni får lista ut siffror. Så skitkul att bara flyga den här Warbirdsen och typ komma någonstans, känner jag. Vi kan ta oss släcka våra lampor. Så vi inte glömmer oss här. Lampa jag missat. Tolthus. Uppåt man släcker. Bitter. Ja, just det. De var ju aha, tvärtom på den tiden. Jag glömmer helt enkelt att du flyger inte på säng. Uppåt släcker du och ner tänder. Noterar du, Tobias? Ja, absolut. Jag har förra anteckningar här borta. Det är bra. Jag ska försöka med på min tredje start här. Jag körde ju över gräsmattan och träffade en buske, då var jag kört. Jag har landet här på... Ja, då kör du det här hantar carburetor cold air. Har du väl bakåt eller framåt? Båda stycken framåt. Ja. Man tar bak dem när det är jättekallt ute. Ja. Ja, vi är i så högt. Men då ska jag vara framme, va? Eller ja. Det är bara att du med så känns sånt. Ja, det ser ju inget konstigt ut. Om det är carburetor heat så är det... man kan behöva göra när man har, när man sjunker på tomgång och så. Om ni har mappat för att ställa in siktet och gyrot, så satte jag mig på 34 och ungefär 10. Det blev ungefär ja, samma för Focke Wolf och 109. Target range selector, vad sa du? Ja, 34 på den, ja, vad ska man säga? Min går bara till 24. Okej. Och vad på den andra? Eller kanske den som jag satte 34. Där blue, 34. Blue unknown in B17G killed blue unknown in B17G with ja, B17G. De krockar alltid, jag vet inte. Det, vi får lite förluster här i starten. Jag försöker få dem att inte krocka, men det är två plan som alltid krockar. Har du pratat allvarligt med dem? Ja, ja. Efter tredje gången så nu får ni fan skärpa er, alltså, nu är jag trött på er. Jag sätter min RPM på det gröna nu. Det är 24. Okej. Vi börjar närma oss höjden. Ligger ni i rätt kurs här och sådär? Ja, det är ungefär syd.
Och så får vi ändra bränslet igen till vänster. Skönt att ha två motorer. Nu suger bränsle från varsin tank. Vissa har det bra. Det är skönt att leva i ovisshet. Första gången jag flög den här så fick jag ju motorbortfall på ena. Började flyga hemåt på en motor. Sen kraschlandade jag här i vattnet någonstans. Så jag ligger här på botten också. Bolt 1411. Hallå? Ja. Hur skulle vi anfalla nu? Skulle 1-3 och 1-4 anfalla flygfältet? Eller ska vi... 1 och 2 tar radarn vid spetsen. Ungefär vid, vid land. Alltså typ till vänster. Sen så tar 3 och 4 flygbas. Check. 5-an. Om ni tycker att det låter okej. Okay, absolut. Och flygbasen ligger längs kusten på... Lägg inte perioden, längs kusten. Va? Nej, inte längs kusten. Den ligger lite inland. Ja. Kontakt två flygplan rakt på min klockan 12. Jag är till höger om er. Kommer från höger till vänster. Över molnen. Ja, ser du dem? Ingen kontakt. Ingen kontakt. Nej. Ja, jag ser dem bara när jag inte har zoomat in i VR, för då ser jag två blickar rakt framför mig. Men de kommer från höger till vänster. Så borde komma in framför det strax. Ja, det där är ni. En, två, tre, fyra. Nej, det är bara fyra flygplan. Vad fan är ni? Ja, jag ligger lite bakom. Jag ligger släppande. Ja, jag ser det. Yes, kontakt. Då ser jag fem flygplan. Nu ska vi se. De borde vara här klockan 12 nu strax. Nej. Jag ser inget. Det är svårt att se. Det kan ju vara friendlies också, du vet inte. Vart är Dodge någonstans nu då? Hur långt har de kommit? Det kan jag fråga. Kör vi 5-1 Dodge. Dodge. Hur långt har man inkommit? Kanske 1-2 minuter till kusten. Vi är väldigt nära. Ja, det uppfattade jag. Tycker jag såg två stycken kontakter komma från höger till vänster framför mig. En bra bit bort. Då kom ni där nu. Ja, vi såg 3 kontakter klockan 2 på kusten förut. Men vi tappade kontakten med dem. Check. Jag vet inte heller om det är friendly eller om det är mina. Jag har ingen koll på något. Ja, de låg på ungefär 10 000 fot. Check. De här jag såg är över målen. Jag är uppe på 17 000 fot. Ja, vi ligger på 10 000 själva under målen. Oj. Ja, det... De skulle ligga på 10 000 och 5 000. Ja, just det. Det sa jag. Ja. Där fick jag igång min solklar. Ja. Åh, oh, jävlar. Det är man. Det märktes. Oh. Jag har min manifold på... 45. 45. Ja. 45. Då kan vi ta plana ut. Så vi får lite hastighet. Jag har tappat kontakt mer, men jag närmar mig udden. Okej. Okay. Jag såg er tidigare, men nu ser jag inte längre. Jag ligger på 14,5 drygt. Okej. Okay. Hur gör ni med superkörning? Jag har kontakt, jag ligger under. Hela tiden. Och sen är automatisk. De bygger juke där. Ja. Hur känner du från åk? Ja. Minut.
De ropar på dig. De ropar på Colt. Colt 1. Var är position? Ungefär halvvägs. Nej. Okej. Jag har två kontakter på kusten. Nej, vi är framme. Nära Frankrike nu. Jag ser ingen kust. Jag ser land. Vi går in och undersöker. Jag ser kustremsan. Korrekt. Korrekt. Vi ser kusten. Då går vi in. Dodge ligger på kusten nu. Ja. Uppfattat. När ni går ner, försök hålla er under 500 miles per hour. Det går bra att snurra neråt. Eller ta flaps. Tappar man roderverkan om det går för fort? Ja. Bland annat. Vingar också. Icke, sakta ner lite igen så kan jag göra något på dig. Jag slår superkörgaren av mig. Ja, samma. Vi tar och delar upp oss nu. Ja, trean saktar av så fyran hinner i kapp. Kolt 1, tre leder i alla fall. Vi delar upp oss. Då bryter... Dodge 3 med 190 D9. Sade du Gallo? Jag bryter på ens. Är du kontakt med mig? Jag hänger på. Jag ser dig. Är du som stiger? Ja. Ja, jag ligger en höger sväng nu. Yes. Om du sjunker lite igen så kommer jag gena in svängen här. Vi behöver kliva under molntäcket för att kunna spana mot flygfältet också. Ja, jag börjar sjunka genom målen nu. Jag har kontakt med jag är rakt fram till er typ. Jag passerar dig på höger sida, Harry. Ja. Du ser spetsen där, va? Ja, sa du? Du ser spetsen där vi ska anfalla. Ja. Ja. Så till när du ser radarn. Dyker du nu, tycker jag? Jag dyker genom målen nu. Ja, försöker följa med dig. Fortsätter du att svänga eller flyger rakt? Jag ser något bitar. Nej, jag flyger rakt nu. Slå på raketen, glöm inte det. Rakt västerut. Ja, raketen är på. Tittar efter flygplatsen. Här är det flygplan. Ska se om det är rätt grej. Där har se om något som exploderar. Oh! Det är hus. Ser du flygplanet? Det ser ut som ett P, flygplatsen. Har du kontakt med flygplatsen? Ja, jag ser den. Men jag har... Ja, jag har kontakt med flygplatsen. Jag har inte kontakt med dig. Så. Jag går in. Jag kommer gå in mot Pets övre del. Kort ett radaranslag. Vi kommer till flygplatsen här borta. Yes, jag kommer gå in från... vad fan blir det? Västra sidan och bomba banan från det hållet. Bolt 1-4 går in från norr nu. Översidan av Pet. Ja. Jag kommer göra fyra svepningar för jag kan bara släppa, jag vill bara släppa en bomb i taget så jag släpper alla på samma plats. Yes. Ficke gå in nu, försöker skjuta mot bombarna som står västra sidan av fältet. Triple A. Och det är där det ryker där borta eller? Ja, precis. Har du kontakt med mig, Vince? Nej. Jag går rakt på fältet. Kurs. Triple A, ja, träffa. Träff. 250 ungefär. 250. 1-4 träffad. Motorbortfall. Blir nödlandning. 1-3. Vad träffad var. Det är en massa adrenalin. Men det är det ryker på marken här borta. Ja, antar. Du ser att de skjuter gröna tracers. Ja. Nu dumpar jag mina, vet du, fälttankar. Ja, det skulle vi göra oss, ja. Goda träffar på flygfältet vid hangarna. Det brinner kraftigt. Kontakt 2 stycken. Jag hoppas. Ett flygplan har precis blivit nedskjutet. Ja, det är skjutet. Ja, okej. Kontakt. Jag tar din... Vad som är målet, tror jag. Hangar, allt på fältet är målet. Hangar, flygplan som är uppställda.
inleder jakt på en 190. Haha, han hade hoppat ner på mig. Jag är jättedöd. Vi får möta inledande anfall på banamappet. Motorbortfall. Okej, kommer in. Ja, ah, det är jakt på mig. Det är träffar. Jag missar banan dessutom. Jakt på mig. Sandwich. Vart är du? Norr om fältet. Väster om fältet. Bakradarn hjälpte mig. Bra. Okej. Håll koll på era sexor. Ja. Det är en skogsplätt, ganska kraftig skog. Öster om fältet där jag. Två stycken. Vad fan ska vi skjuta på fältet för någonting då? Det står alltså, uppställda flygplan, det står allt. Jag ser skogen, Gunnar. Ja, de stora... för mig. Bombflygplanen är redan. Jag tror ni får prioritera artillerierna. För de är skjuter i rätt. Ja. Kom ner vänster. Kom ner vänster. Jag drar han mot mig. Skitsamma. Ja, han är framför mig nu. Den bakom mig. Jag ser. Nej, jag ser. Jag ser. Jag är nummer två. Jag är nummer ett. Den bakom mig. Jag är bakom honom strax med moskiten. Nu drar jag till höger. Ja, bra. Flyger mot fältet. Yes, sväng mer höger, sväng mer höger. Sväng mer höger. Dra han till höger. Jag kan få skottläge på honom om... Dodge 4-3 är redo. Om du drar han, så ja. Bra, ännu mer. Måste stiga, jag måste stiga, han skjuter. Ja, gör det. Det är lugnt, jag är precis bakom honom nu. Åh, nu bryter jag åt vänster. Yes, bra. En träff. Han kommer overshoota mig. Han stiger. Yes. Snygg träff på mig där av honom. Ja, du dyker. Han drar iväg från mig. Tänk på att jag försöker fightas med honom med en bombare. Ja, jag vet. Oh shit. Snyggt vis. Han kurvar iväg från mig snabbt där. En Mustang är här. Det är jag som brinner. Ja, bra. Försök gå på. Han är bakom mig strax. Det står mycket skit som skjuter där nere. Det mesta skjuter mest upp i luften. De är dåliga på träffa. Han går in bakom mig strax. Vi har fortfarande fight med. Vi behöver hjälp östomfältet. Jag behöver hjälp. Jag försöker komma in igen. Han är bakom dig. Han är bakom mig. Jag kommer. Fortsätt så. Han stiger. Ja, han stiger. Jag ser han. Oh. Han rullar in på mig igen uppifrån. Åh, vad de skjuter på mig. Var det bara en kommer nu? Kommer du nu? Vad sa du? Var det bara en runda vi skulle köra eller? Nej, det är bara att hoppa in en ny. Vi fortsätter. Okej. Öster om fältet. Oj, jag kom. Jag är träffad. Helvete, jag släpper bomber bara. Galler, jag startar också med en ny. Hur fäller man tankarna? Ja, hur fäller man tankarna? Du ser gashandtaget, alltså så längst under. Där är två stycken reglage. Ja. Trycker du båda samtidigt, annars blir det svajigt som fan. Det är Elias som har skjutit ner oss. Är det left or right payload salvo?
Jag har folk bakom mig som skjuter på mig. Ja, precis. Tack. Du är lite träffad då. En mer idiotfråga. Hur fan osäker? Och väljer vapen. Jag kurvar mig lite igen. Undercarriage lever till vänster om dig. Där har du en röd guardad switch. Där står camera only. Motorbortfall. Ja. Den ska vänster ner. Motor. Ja. Jag står vid banan och väntar på honom. Jag kommer starta kortbana. Jag behöver okay. Hjälp. Fick man ett sikte här också, trevligt. Vem är det mer som står på parkeringen här nu? Jag. Ja. Jag håller på att lasta på bara. Jag är alldeles strax klar. Jag hoppar över havet och tar en ny köra. Jag börjar rulla. Jag är klar. Jag följer dig. Startar du nu, Gallup? Nej. Hur många är det som startar igen då? I den här gruppen. Jag kommer få starta nu. Vi kommer stanna här snart. 3 och 4 är på väg taxa nu. Jag står och väntar på er då. Om ni kommer. Ja. Det är 2 och 4. Ja, taxa lite fult över gräs här. Jaha, hoppade in i en Spitfire. Den var ju inte starten. Från kalla. Jag hoppar och tar en ny för att motorn kommer stanna vilken sekund som helst här. Jag var på väg tillbaka över kanalen. Jag kände att nej, det här vill inte jag hålla på med. Jag hade noll olja också. Oljan var liksom... Assa buskarna, Martin. Ja då. Är du på väg tillbaka då? Nej, men då får vi skjuta förrädarna som flyr. Ja, just det. Hur mycket hann ni rensa på flygplatsen här borta? Ganska mycket tror jag. Jag vet inte om stora bombarna in. Tror jag är borta i alla fall. Ja, hangarerna brinner. Och Nidro slog väl ut, vad heter radarna? Ja, vi tror att det var radarna. Det var ju... Jag såg först ett vitt hus, men sen såg jag synen om att det var någon slags antenn. Så jag antar att det skulle vara radarna. Och det var utslagningen. Så detta känns det ju ganska lyckat. Vem var det som sköt ner mig? Jag tror att det var Elias som sköt ner alla. Ja, Elias. Surprise. Gallo, du kan gå ut. Vi kommer nu. Ja. Ja, nu ser jag ju land här borta. Det är skönt att jag har gjort det. Det tror jag. Det är skit. Extra tankar. Kör det fanns direkt starta Gallo. Ja. Ja, då kan vi rulla efter det samma sak. Hur fan släppte man extra tankarna, sa ni? Det finns två röda spakar under gasreglaget. Ja. Tryck på dem. Man släpper en i taget. Just det. Så det är ingen kvar av oss här borta på den här sidan då? Eller har vi Dodge kvar här borta? Dodge? Jag vet inte. Jag tror inte att Dodge kanske lever. Se ut. 1 och 4 är i luften. Följer 1 1. Ja, 3 också. Så. Och 1 ställer upp på banan.
Rogue 22 till Dodge. Dodge. Code 22 kommer in över boningsområdet här. Vad är han position och status? Vi har en Dodge i målområdet. Tre stycken har ju startat. Ja, det uppfattat, tack. Tung dag för det jag leder flygvapnet. Jajamän. Mm. Jag har fått info om att vi kommer vinna krig. Ja. Spoiler alert. Det är för att de här röda baronen Elias där borta. Han gick med från, han följde med från första världskriget också. 1-1, vad är det för fart? 200. Jag går ner till 175 och söker. Ska vi stiga till 17 000 igen eller ska vi? Ja, det kan ligga precis under mål den här gången. Det var inte så, du har mycket... inte tagit tankar och sånt nu? Ja. Jag ser inte dem på dig, jag ser dem dock på 1-3. Jo då, det är tankar på ettan också. Över gräs. Okay. Jag var inte med i er vägnapp. Jag skulle gå F2. 1-3 sadlad vänster på 1-1. Vad hände med dig, Vinst? Stoppade du dig eller? Jag blev nedskjuten. När du startade? Nej. Nu lever jag. Men du är på gång. Ja. Okej. Okay. Jävlar, nu ser jag en fyrgrupp här ute till öst. Det känns inget bra. Vem var det som startade den precis? Jag startade för en liten stund sen. Ja. Med en splitfight, ja. Ja. Hur många är det i Colt som startar nu? Är det 4 nu? Jag ser att vi är 3 stycken. Ja, ah, jag går ut över kusten här nu. Ja, Colt 2-1 går ut över kusten, kommer mot han. Har kontakt med 3 gruppen. Jag för mig, jag såg 4 plan när vi startade. Men ja, ni vet vad vi ska. Det är bort att köra på. Jag ser er. I de la France. Nej, det var ju knappt lönt med Supershow. Nej, ett par minuter var. Jag kanske ska byta tanken till höger. Ja, tack. Glömde också det, att jag skulle slänga dem. När det kom fram. Det hände mycket snabbt. Ja. Låg vi ut radarstationen? Jag träffade den i alla fall. Ja, jag såg också efteråt att du slängde massa. Jag tror att det var den radarstationen. Det var det enda som var där vid den spetsen. Så, ja. Nyck där blå, eller 2-2. Vad? Att du fick en A8. Fick en A8? Är du dödad en A8?
Nej. Jag har inte skjutit. Men... Då var det ännu snyggare. Nej, det är AI-jakten från som skyddar bombarna. Förstör inte det här. Det står i chatten. Klart och tydligt. Det där buggar ju ibland. Jaha, blue and no, okej. Okay. Ja, det mycket bra. Ja. Fan, jag måste huka mig för att se siktet. Det här kommer gå skitbra. Vart hade vi målen bort överhuvudtaget? Jag är ungefär rätt. Var det flygplatsen vi skulle gå på här? Ja. Ja. Okej, okay. Ja, den är där borta någonstans. Jag har kommit med en Spitfire på väg också. Hastigheten. 220. Och då av till grön. RPM 24. Och Manifold 35. Vi känner att vi behöver någon som plockar Elias. Ja, garanterat. Han borde ju få heta Röde Baron efter idag. Ja, Tobar. Nej, vad heter han? Inte Tobar, han heter... Jo. Nej. Tobar. Nej. Jo, det är ja. Det. Jo, precis. Det är ja, exakt. Det är någonting. Höger, då måste jag se någonting klockan 2. Är det? Ser du det coolt eller tycker? Jag ser en prick långt bort. Mm. Det är som en dodgeboard. Som tusan på... 2, kontakt klockan 1 lågt. Det kan vara fallskärmar från bombarna. Jaha. Ja, de skjuter lite. De skjuter lite överallt den här trippelan. Alla håller och kanter tycker jag. Vad är det? Se vart fan är Elias då? Han är väl bakom en säkert. Vi riktar in oss på den här trippelan tänker jag. Det är inte helt fel att slå på. Kanske ska jag gossa på ändå. Fasen, sitter roligt rymmen i den här. Eller vad tycker ni? Ja, kan jag kan nu. Jag är med. 26 APM. Och 40. Men 65 med manifold. Med ett svar 100 Iceborne. Eller vad var det, vad tog du för någonting nu? Va? Vad tog du för plan nu? Jugge. Jesus. Det finns någon flack här, men jag är... Jag ser lite hålig ut här med vänstervinge. Det ska vara så. Ja, jag tror du. Jag går in en gång till. Ingen motorbortfall här nere för våran. Lampan. Det hade varit en bra idé. Dags att byta tank igen. Ja, tack. Jag ser en E4 där framme. Ja. En. Ja. Jag tycker jag ser fyra stycken. Ja, det stämmer. Då ligger jag en liten bit bakom er. Jag får in Harry-kuvert på radarn bakom. På radarn? Mm. Bakom scenen är radarn här. Har det var så. Varnar, den börjar tjuta. Någon ligger bakom. Mm, den ringer för mig också. Mm, det är väl det du. Ja. Nu har jag inte mycket till dig kvar här. Kom igen. Och lamporna på nummer 10. Mm, yes. Se var flöj av dem någonstans. På de där strömbrytarna på höger sida, de två bakerställen. Japp. Så. Jag slog.
Jag slog ut lite flackan och... Snyggt. Nice. Kolla så du inte har någon bakom dig. Ja, men coolt. Jag slog ut lite flackan när jag kom dit. Jag lyckades kontakt inte få iväg någon. Tre stycken klockan är runt. Ja, det vet jag inte. Hallå. Ja, kolla. Jag ser dem inte när jag zoomar in, men jag ser dem när jag tittar vanligt. Jag ser ingenting. Är det klockan två ni snackar? Låt. Ja, klockan två. Alltså, ja. Vad är lågt? Ja, jag ser inte. Är ni fyra flygplan som flyger tillsammans, eller? Ja. Kontakt, jag ser också två stycken. Jag är till vänster om er. Långt bort. Ja, men den ser ut som att de flyger åt samma håll som er. Var har vi Dodge då? Är Dodge var bakom oss. Tre stycken Dodge startade när vi flög iväg. Det var håller på att starta om, så det är inte där Dodge. Vad har ni för airspeed där till höger? 260. Vad sa du? 260. 260 då. Tre kontakter klockan ett nu. Ja, tre stycken. Ser jag. För de flyger åt samma håll som oss. Det kan ju vara den andra flighten i sådana fall. Jag tycker ni ska gå på dem alla. Vi flyger åt samma håll. Är det två stycken bakom mig här också? Nu är det... Är ni två stycken? En är två i rotor, en och två som släpar lite. Mm. Ja, ja, bra. Bra. Det känns som att jag är ur kursen. Du är rakt mot, du går rakt mot udden nu. Lite ja. Till vänster udden. Ser du udden? Nu ser jag. Då ska vi se. Ja. Kontakterna bryts upp i två grupper, en med två, en med en. Jag ser att du skjuter där framme. Så vi går, det är det kör. Då, ja. Då kör vi. Då ska vi lite till Dodge. Höst, tror jag. Var är ni någonstans? Hur flyger ni? Vi är tre Dodge på, nästan inne vid kusten igen. Och sen har vi en Dodge som flyger runt i en kappzon. Var är de? Ja, det är för att vi blir att just av lite grannarna var en som ligger lite längre på. Då är vi fem flygplan bakom mig. Copy. Det måste vara flygplatsen som vi går mot rakt nu. Där är lite artilleri som skjuter. Sen så längre bort till höger. Tror jag är körbord. Där är också en massa flackor. Kommer från vänster. Så blir inte rädda för mig. Ja, det borde stämma. Kommer ni ihåg att Dodge sa att de var där också någonstans? Mitt SRS har kopplat ur, jag måste koppla in det. Jag kommer vingla lite grann här om du följer efter mig. Ja. Ja. Jag rätar upp den och skulle vingla av. American Navy. Är ni framme vid kusten än? Strax. Ett par minuter. Har du kontakt med första gruppen? Information är i andra flighten. Jag bygger Spitfire istället för Mosquito, så det finns en Spitfire. Dodge har en kontakt öster, ute över havet. Är det någon av våra?
Det kommer norrifrån just nu. Sadlad. Jag switchar om bränslet igen. Ja. Jag tror vi kan ta och slänga tajtan. Lite höger. Hej hej. Oj, poink poink. Jag ska undersöka den kontakten österut över havet. Jag tar lite höjd också. Sen anfaller vi. Woho! Vad ligger ni på för höjd? Vi går uppåt 9000. Det är vi på 8500 ungefär nu. Ja. Ena gallo. Har du dumpat mig, Harry? Repetera. Har du dumpat mig? Nej, jag ligger långt höger. Okej, okay, kontakt. Jag kollade lite för mycket på instrument. Ja, min dotter kommer att prata med sig. Det är en stor grupp som gäller det. Två stora grupper. Vi har en enda kontakt österut. Stora kontakter österut bör vara bombare. Ja, det är mycket bättre. Jag har kontakt med minst 10 stycken flygplan med information västerut. Jag kommer från molnen. Det är bombare från USA Air Force med egen eskort. Ja, det är som jag misstänkte. Jag kommer dumpa mina tankar nu. Ja. Ja. Jag har redan gjort. En borta. Två borta. Okej, då ligger jag som kapp här nu då. Jag har raketer. Jag kommer gå ner och raketa, sen gå upp och kappa direkt. Jag följer med. Söker efter. Jag har kontakt med fältet. Kommer anfalla den övre delen av fältet igen. Östra delen av fältet. Övre delen av P1. Okej. Tar du mitten delen av P1? Alltså, det kan jag. Ska man säga, nedre delen av P1 som pekar mot oss. P1 är ganska tråkigt. Jag tänkte var... Okej, jag tar vänstra delen av fältet, för jag ligger på din vänstervinge. Ja, det låter bra. Glöm inte på raketerna. Är det någon del av fältet vi behöver om vi inte attackerar nu? Nej, jag ser att det står två hangarer som är fortfarande uppe, och de är förtänkta anfall. Ja, man har sönder. Ja, åtminstone är flygplanen som styr dem. Vi har ju också att vi skulle anfalla den här hamnen västerut. Ska vi göra det istället då? Göra. Följ med mig, jag vet vilken det är. Jag följer på. Ser att det finns en liten ö utanför. Det är rök och så är det en liten ö. Där det brinner, ryker, där vi ska anfalla. Okej. Det är hamnanläggningen. Vi får en radar där, va? Nej, det är en hamnanläggning. Alltså det är hus och det står nog snällbåtar och grejer där. Torpedbåtar. Det är någon som ligger bakom oss nu. Jag får kolla på den. Det var den som gick ner i vattnet. Rakt framför nu. Kontakt västerut. Ja, det är Dodge. Det. Eller på vänster vinge klockan 3 är den som flyger ensam. Vänster vinge. Nej, 5000 kanske. Dodge, har ni en enkel som flyger singel alldeles norr om udden?
på ungefär 4000 fot. Ja, det stämmer. Bra uppfattat, tack. Det är 4 stycken lite utspridda norr om kusten. Ser att det sticker ut som en pir på vänster sida, ja. Jag har handen. Ja, om du anfaller, ja, så anfaller jag höger sida, så anfaller, ja, du anfaller piren, så anfaller jag fabriken där på vänster sida. Och jag piren på höger sida eller? När du anfaller vågbrytaren, och okay, så anfaller jag fabriken på höger sida. Ja. Hangarerna brinner för fullt nu. Fint. Efter det här blir det return to base. Vilka är kvar vid flygfältet? Ticker är kvar. Gäller kvar. Colt 1-4 går in. Colt 2-1. Tippla. Snygga träffar där. Det ligger båtar alldeles vid din pir på yttersidan. Ja, target båtar går in. Jag bryter vänster upp mot. Snygg strafe. Rinner i baracker också. Jag svängde vänster runt ön för att komma in och försöka anfalla båtarna igen. Ja, ta ett varv. Mina viktigt raketer vill inte gå iväg, måste undersöka. Det är ett plan som kommer. Kontakt med en tysk. Var. Alldeles vid udden utanför flygfältet där. På väg ut norrut på över vattnet. Nej. Jag är ut på den. Vänta, jag har motorproblem. Är det han som går ut över udden precis nu? Nej, han är ute över vattnet. Jag ligger på 10 000 fot här. Jag går in igen, svänger in nu. Tusen. Min motor stannar. Jag är på 3000 fot. Jag kommer från samma håll som du kom tidigare. Jag svänger tillbaka in mot flygplatsen utifrån vattnet. Då borde han över land eller var är han? Han ligger och snurrar precis vid kusten. Jaha, en efter mig. Ja, lite längre in mot flygplatsen. Många träffar. Jag är precis över udden. Han håller på. Jag har längst ut på den där udden. Vadå? Eller vi? Ja. Kontakt, jag går in. Nej, jag och Harry har det. Går in på AAA längst ut på udden. På piren. Ja. Gallo har en efter sig. Var är du? Norr om flygfältet vid kusten. Lågt. Just. Ticker hoppade precis. Mitt flygplan är precis ovanför det. Gick ner. Jag ser det inte, Gallo. Han skjuter. Ah, det är ganska lågt. Jag är precis på kusten nu. Vi bakom honom. Och... Ja. Vem skjuter? Du ryker. Jag blev på skjuten. Jag brinner. Rakt norr om Maupertus var han. Hoppar. Ja. Kontakt. Okej, sväng ner vänster. Jallo. Jag kommer in bakom. Jag står då. Yes. Vem fan skjuter på mig där då? Jag är träffad av AAA. Ja, du ryker. Du ryker. Jag försöker landa här. Jag skjuter på tysken. Det var. Någon sköt på mig som var brittisk flaggad. Oj. Spitfire-färgen. Det är en som har tysk bakom sig. Och sen lägger jag. Ja. Det kan man lugnt säga att det är en som har tysk bakom sig. Jag är helt träffad där. Ja. Kan den här AAA:n leva? Okej, jag har en tysk bakom mig också. Ni är 4 stycken i en fireball där. Åh, vilken syn. Är det någon som inte har tagit ny och kollat på FT-kartan eller? Nej. Man ser bara sig själv.
om man inte går till Spectator på den här käft. Så jag gjorde det. Jag hinner inte hoppa in någon nytt ändå. Det är 5 stycken inför boll. Hur många är det våra egna där? Jag vet inte, jag är där. Jag ger mig in nu. Jag ryker. Le Grand Circus. Jag ser Spec 7 flygplan över mig här när jag står. Detta är rätt så kul att kolla på. Eller hur? Ja, men jag är dålig på att träffa. Det är helt sjukt. Jag blir träffad. Helvete, jag har någon bakom mig. Samtidigt. Där dog min motor. Helvete, det är svårt nu att hålla koll. Jag ska stå då. Nej. Rödes. Där har vi en BF-109 med hjulen utfällda. Oj, här ligger en Mustang precis bredvid mig. Nu är vi 2 på den här BF. Jävlar vad ni flyttar. Ligger bakom en tysk igen. Motorljuden är så jäkla härliga att lyssna på. Vilket virrvarv alltså. Coolt. Ja, det här var ballt. Det här borde vi ha optade PvP. Bara dogfights. Ja, vet du fan det alltså. Nej. När den här dogfighten är över, då är det återvändig avslutar. Ja. Hoppar. Jag står här med min fallskärm. Jag hade sett fram emot att landa. Här kommer det en till att göra mig sällskap, ser jag. Snorkel. Man är crashed. Det är väl koordinerat på rätt. Ja, verkligen. Väl koordinerat på rätt sida. Helt klart. Snyggt, Ponja. Var är han då? Han är kvar dock. Alltså jag älskar Spitfiren i Dogfight. Den svänger så jävla bra. Jag har 3 stycken bakom dig nu. Okej, då fortsätter jag svänga då. En går ut. Är det där? Jag har en längre upp till höger. Där har vi en tysk. Mm. Har jag en till bakom mig? Ja, det har jag. Oh, nej, det var en Mustang. Ja, oh, satan. En gick ner. Gamemaster. Yes. Från Mermen. Han ropade på dig på SLS. Är det Mermen där? Ja. Ja, jag går in och pratar på honom. Jag tyckte han sa lägg inte så hårt tryck i början av utdraget, men ja. Jag kanske missade något. Jag vet inte. Ja, jag är lite på on the fence också. Men det var ju kul. De är roliga att flyga, men sen man ska slåss, då blir det lite för mycket.
kolla. Det var fan nära. Ja, det var nära. Jävlar vad jag har lite vinge kvar. Nej, lite vinge kvar. Ja, så mycket hål i. Det är lättare flygplan. Ja. Kom igen då, du tar dem. Det är lugnt. Det är lugnt, ja. Jag ser inga problem med marken eller så här. Här är det fler hål. Mer problem med den bakom dig, tror jag. Okej, jag får bara försöka utnyttja att jag svänger bättre helt enkelt. Den ryker också. Ja, vad är han då? Jag ser han inte. Det är då bita sig tungan alltså. Det var det. Motorbortfall. Eller? Nej, inte än. Jag flyger hemåt. Okej. Okay. Control issues i alla fall. Jävlar. Okej. Okay. Det blir att försöka nödlanda. Motorbortfall. Landa på stranden. Kane är kvar och jagar här. Där det. Man märker att det är utslagna system. Tjena grabbar, då avslutar vi och hoppar upp allihop. Yes, jag vill landa. Ja. Hello, hello, hello. Hello, hello. Tre stycken. Så där, nu är det bara nästan alla här. Ska dra upp Punjab och Hunter var. Det kan inte jag göra länge. Jag är inte betrodd, kom jag på. Så, klart. Kan ni lyfta upp? Jag ska stå på stranden. Ska vi ta Siv och McCannan och Kane också? Ja, dra upp allihop. Vem var det? Vem fan är det som bombar skiten nu mig? Mm-hmm. Där. Är det en 190 som bara sticker iväg uppåt? Ja, men vad ska jag göra annars när du jagar mig så där? Ja, fan, sväng så fort ner dig. Nej, jag har landat utan aileron-kontroll idag. Och det är jag glad över. Så jag inte blivit nedskjuten nu. Honey boys, vi tar en kort avslutning. Hur tycker ni det har varit? Vi börjar där. Förlåt. Det här håller på att hända mig just nu. Carried away. Väldigt roligt uppdrag. Ja. Ja, jäkligt roligt. Är det lite för långt? Jag tänkte inte skulle man kunna starta att båda startar i Frankrike. Ja, det är lite långt. Mm. Och ha ungefär samma sak ändå. Yes. Är det något som inte har funkat som ni vet om? De var inte luftstartade på röd sida. I början var det första gången var de, men inte vid andra. Nej. Okay. Men annars har det funkat. Om vi tar lite lätt genomgång då. Colt, hur har det gått i ert uppdrag? Förutom om vi skippar att vi har jagat varandra. Vi hade ju uppdrag att slå mot landningsbanan och slå mot hamnen och slå mot radarstationen. Har du någon info, Gallo? Ja, just det. Det är jag. Det gick ju hur bra som helst, tycker jag. Vi slår ut radar och stor del av flygplatsen. Det där andra du nämnde, vad var det? Hamnen?
Ja, det gick utmärkt, jag ser. Jag och Harry slog ut relativt mycket där vid hamnen med det vi kom. Ja. De där båtarna skulle jag inte köra mer och mer. Tanke på Harry spydde kulor på dem. Ja, jag såg inte att båtarna hade blivit skadade efteråt. Det var som att de hade spanat in på nytt. Och de låg på en AAA som inte tog någon skada alls. Nej, när jag sköt så fick båtarna 8-9%. Så att jag tror att de är inte modellerade för sån typ av skada, tror jag, riktigt. Okej, okay. Ja, vi låtsas att de dog. Ja, precis. Mm. Ja, nej, men det var kul och intressant och lite tråkigt med Elias som sköt ner så många. Och, ja. Men just, ja, kul. Elias Rödbaronen. Mm. Ja, men kul, hörni, att det verkar funkat. Jag ska tänka på avståndet nästa gång. Det får inte bli heller att man bara upp och slåss. Jag tycker röd ändå. Jag vet inte, jag såg, det var i slutet, det var en riktig fight och det var kul på så sätt. Men det skulle ju vara ganska kul att ha en sån här, när vi kör de här dome-grejerna och bara flyga en snäplån också. Ja, jag höll igen faktiskt lite grann. Det var, alltså får man en träff med kanonen på en Mustang, då är det ju svårt med Mustang. Ja, ja. Men det kommer vi funka rätt snabbt. Att vi skjuter inte med akan alls, utan vi skjuter 762. Men problemet är att det är så samlad träffbild. För jag har mitt mål. Ja, vi kan vänta med det till röd. Mm. Ja, men annars är blå. Vi hade ju en moskita som också flög här i Chevy. Tyckte jag. Åt helvete. Okej, bra, då lämnar vi det. Jag släppte en bomb och den missade banan. Och sen så försökte jag hjälpa dig. Och så blev du nu skjuten, sen blev jag nedskjuten och sen. Mm. Så hoppa in i en Spitfire istället, för jag vill ha revansch. Och det fick jag inte. Skitkväll för dig. Nej, det var kul. Nej, det var, jag tyckte det var väldigt kul också. Kul att det var så många som ville flyga Warbird på det här sättet. Och vet att det funkar, vi kan göra det flera gånger. Så jag kommer säga tack så jättemycket. Jag behöver lämna. Titta gärna på TechView om någon har och så vidare. Det är säkert ganska spektakulärt idag, kan jag tänka mig. Men tack för att ni ville flyga det uppdraget. Nästa helg så är det Mörmen som håller i, tror jag. Om jag kommer ihåg rätt. Ja. Och då blir, ja, det blir väl Balkan igen, va? Ja, jag har för mig det. Då så. Jag har inte riktigt färskt i minnet. Men det är obligatorisk närvaro för samtliga. Tack, hörni. Tack. Ja, tack så mycket. Tack.